God morgon och välkomna till dagens vlogg. You know I never will make it by. And I can't be the fittest in you and I. And I. Där. Nu ska jag bege mig till bussen och åka hem. Klockan är typ 12 och bussen går 12:30 typ. Så jag ska åka ner från Jylland och ner till Resus och så ska jag dit. Och efter det så ska jag hem. Jag ska rida då tänkte jag. Eller ska rikta ut en sväng tänkte jag. Jag ska göra stallet. Och sen får vi se vad som händer. Jag har inte riktigt några planer för resten av dagen. Men vi hörs när jag är hemma för jag har typ inget batteri. Jag har typ 30% och jag vill kunna lyssna på musik. Så vi hörs när jag är hemma helt enkelt. Hör, nu har jag kommit hem och jag ligger i sängen. Har käkat lite, jag käkade 2 mackor med köttbullar i. Och nu så tänker jag bara vila en stund. Klockan är typ 2:20. Jag tänkte gå till stallet snart men jag ska bara vila en liten stund först. Sen ska jag ut i stallet. Jag ska skritta ut en sväng på min lilla prinsessa. Jag ska mocka och göra allting. Och ja. Sen så ska jag faktiskt göra en grej till. Som ni kommer få se sen. Jag är lite där för att göra det. Men jag gör det för er och för dem. Som har sagt att jag ska göra det. Helt enkelt. Så att vi ska göra lite. Jag ska göra lite rolig grej sen också. Men det kommer jag göra i slutet. Så att jag hoppas att det är tillräckligt ljus för att ni ska kunna se sen. Men vi får se. Men jag ska i alla fall göra det, så att ja. Men nu tänker jag vila och spela lite spel eller någonting på telefonen i typ 20 minuter eller något och sen gå ut i stallet. Där, nu har jag kommit till stallet och ska mocka och göra hoppas och allting. Jag skiter ur rida för grejen är den att ett, det är svinkallt och två, jag har inte med mig mina ridbyxor så att jag har inga ridkläder. Så nu har jag mjukisbyxor och bara så här för att de är på vreta. Men och sen kände jag så här att egentligen så ska jag inte gå mira gå, eller alltså så här, hon ska, får ju skritta så, men vi ska inte rida henne så mycket. Så att, ja, men just nu så ska jag bara göra stallet. Och sen så ska jag gå in, eller sen ska jag göra det där som jag pratade om att jag ska göra. Som ni ska få se sen, och sen ska jag gå in. Så nu gör vi stallet. Stallet klart, eller klart och klart. Det är kraftfoder kvar för mamma har inte ändrat vad de ska ha än och jag, eftersom jag inte är hemma så ofta så har inte jag koll på vad de ska ha. Helt enkelt. Så att mamma får skriva en liten lapp så jag kan ändra på tavlan här nere sen ikväll också. För det är lite svårt för mig att ge någonting om jag inte vet vad de ska ha. Men nu ska jag göra det där jag pratade om och sen ska jag gå in och redigera video. Nu är det så här. Att jag fick ju en att jag skulle göra en snöängel i snö. Men det finns ju ingen snö. Och då skrev jag till Jule dem. Och de skrev, då gör den i lera. Och jag bara, först tänkte jag, nej, aldrig hela livet. Men så tänkte jag att jag gör den ändå. Så att jag ska göra den i lera. Men det är väldigt lerigt i den här hagen. Så att det blir skitbra att göra det i lera. Men det kommer vara väldigt äckligt efteråt. Alltså jag tänker inte ta det leras istället för att det känner inte jag för att göra. Men nu ska jag göra det så ja. Jag kommer vara leras som fan efter. Men vi kör. Helt enkelt då. Fy fan alltså. Jag är jätteledig nu. Åh, och det är jätteledigt att gå här. Jävlar, men jag gjorde det. Alltså ni måste fan tro att jag är dum i huvudet. Men grejen är, det stod inte lera. Men eftersom att det inte fanns snö så blev det lera. Och jag gör det. Tänk inte på någon jävla mes som inte gör det. Men alltså kolla nu. Ja, nu ska jag stänga igen här. Gå in och duscha och sen ska jag redigera. För att nu känner jag bara så här.
jag vill duscha. Så vi ses där inne sen. Hej då. Nu har inte jag vloggat på några timmar, förlåt för det, men jag har faktiskt sovit och ja, jag är så jävla trött så jag ska faktiskt gå och sova tidigt. Men nu så ska jag gå upp och göra lite mat. Jag måste få in något att äta och så ska jag gå ut och släppa in hästarna. För jag känner att jag är så jävla trött så att äta lite, släppa in hästarna och sen sova typ, men ja. Vi får se om det blir så, men det ser ut så nu i alla fall. Men jag är jättetrött, klockan är typ bara 5:50 eller något. Men jag känner att jag somnar när som helst. Jag står här i köket och jag håller på och gör kläck och även, vad heter det? Jag ska även göra mat och jag ska göra pasta och biffar, köttfärsbiffar ska jag göra. För jag var tvungen på det ett tag, så nu håller jag på att tända köttfärs. Och sen håller jag på och kokar upp så jag kan göra knäck. För jag är så jävla såhär, jag kände bara såhär, jag såg knäck igår och det var och bara, åh, fan vad gott typ såhär. Så då tänkte jag såhär, då ska jag göra knäck och jag bara, ja. Så nu blir det att jag ska göra knäck och mat och grejer. Så jag är lite produktiv ikväll helt enkelt. Och snart så ska jag väl gå in och ta in hästarna och ut, in hästarna också. Klockan är 7, de brukar gå in vid 8, så typ om en timme ska väl de in. Men nu så ska jag göra massor med grejer. Det ser fint mamma har gjort i trädgården. Vad fint! Jag älskar de här. Nu ser ni inte på det, men det ska vara en ren och en släde. Det ser ni kanske. En ren och släde med lyse. Jättefint. Ja. Hela trädgården är jättefin. Ser inte ni mig, men nu har jag varit nere och släppt in hästisarna. Jag har inte gjort någon maten för jag gjorde bara knäcken och sen gick jag ner och tog in hästarna emellan. Så nu ska jag göra mat och grejer och diska lite eftersom jag har gjort knäcken och där då. Hästisarna är så gulliga, jag saknar min lilla prinsessa. Det är så jobbigt att vara borta från henne, alltså nu när man kommer hem man ser för varje vecka att de börjar se lite äldre ut och såhär. Min lilla älskade Polly. Ja, nej, nu ska jag i alla fall gå in och laga lite mat. Nu tänker jag avsluta vloggen för jag håller på att laga mat. Så jag ska bara käka. Jag gör biffar och pasta. Och jag ska bara käka och sen tänker jag typ gå och lägga mig. Och så att, för jag är trött och jag har ingenting att göra ikväll. Eller så kommer jag slå på någon bra film eller någonting typ. Så jag känner så här, jag avslutar vloggen här. Så stort tack för att ni har tittat idag så ses vi igen imorgon. Hejdå!